Tjena, tjena gumman! Gumman, det är tillbaka igen! Fast ni, helt plötsligt är nere, fast inte längre, för ni går tillbaka igen. Yes. Vilket var väldigt tråkigt, jag tycker det var väldigt sorgligt. Ja, som ni såg senast så håller Motto på att bygga detta hus och jag var nere och grävde i grottor. Och det är exakt vad vi inte kommer göra just nu. Jo, kanske. Nej, vi hjälps oss. Mopo kommer att bygga klart hus, eller jag och Mopo, jag ska nu hjälpa han. Fast innan det så ska jag bara lämna det. Och vi ska sova. Ja. Men du, Fredrik, en sak som jag har tänkt på. Vet du vad det är? Varför kommer inte jag in i en dörr? Men för helvete! Jag vet inte, tror du inte så det? Vadå? Att du gick rakt genom dörren och jag fastnade. Men vad gör du nu då? Försöker gå igenom dörren, va? Du är inte kvar här. Vad är det? Du är andra dörren. Men vi måste sova nu. Ja. Jon, vet du vad jag tänkt på? Fredrik. Nej, faktiskt inte. Jon. Någon borde göra ett pocket edition mod till alltså Minecraft till datorn. Ja, faktiskt. Har du någon gång spelat pocket edition? Ja. Till din telefon? Till min smartphone. Mm. Har du någon gång gjort det? Ja, faktiskt, ja. Har du då märkt, eller då har du sett det med att istället för lapis lazuli och blåsulor så har man ju de blommorna. Det har du sett. Blommor? Mm. Ja, blåa blommor. Ja. Ja. Och sen så är det ju sån, istället för, en netherportal, vanlig netherportal, så har man ju en... Så nether core reactor sak. Ja. Yeah. Och sen så för att göra typ stone bricks så behöver man ju den stone cutter och sånt. Så det är min idé. Lyssna nu. Alltså det jävla grabbar, håll i hatten för snart nu kommer. Jäklar i det. Det är att man gör exakt som pocket edition. Så man tar bort alla blocks, eller så ska man typ kunna ändra det om man vill ha blocksen som inte finns i pocket edition. Ändå, så man ska typ kunna dra väl på det i inställningen. Och sen så alltså det ska man kunna ändra. Och sen så finns alla de grejerna. Så antingen så har man det bara som ett tillägg eller som att det byter ut. För det tror jag inte skulle... Ja, det är det dummaste. Alltså... Inte det ändå... bästa. Inte det bästa. Jag skojar, ju det var skitbra det. Fast jag tycker att Pocket Edition, många grejer här är rätt roliga, men problemet jag har med Pocket Edition... Men i alla fall, problemet jag har med Pocket Edition, det är att... No redstone, varför? Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte, det var länge sedan jag spelade. Men kolla, lyssna nu. Vad har du gjort med Alva Redstone? Ja, men var Redstone? No shit. Ja, den ligger längst bort. I en kista längst bort. Ja, men kolla, problemet jag har med Pocket Edition. Det är att det är alldeles för svårt att styra. Det är skitsvårt att styra gubben och... hugga ner block och sånt. Men jag är riktigt taggad på alla de stonecutter och nether core reactor och såna fina grejer. Jag jävlar vad bricks du gjorde. Va? För lyssnar du när jag pratar? Jo, jag hörde faktiskt det. Jo. Så vad jävlar vad nether bricks du gjorde. Mm. Jag behöver mycket bricks. Vad finns som ett? Det är något. Va? Fredrik, är du? Nej, jag är riktigt förvirrad. Jag vet inte vad jag ska göra. Du ska hjälpa mig. Vi behöver material. Ja, material, ja. Ja, exakt. Material. Ja. Material!
Det behöver vi. Ja. Jag hittar kockobinor. Ja. Du kan nu gå upp och köra för. Nej, inga sådana ryck. Yes, ba. Men nu kan du göra det. Och så ger mig all stone brick. För jag visste inte vi hade en massa stone brick. Aj! Jag har inte haft något liv. Ja. Mårten, jag kommer slå dig igen om du inte ger mig... Stonebrick. Stonebrick. Ska vi hjälpa så? Stonebrick, Fredrik. Jag har ingen stonebrick. Du sa ju jävla massa stonebrick. Jävla massa bricks, du gör det. Jaha. Nej, nu. Vänta, hur är det nu man gör så att det ser ut som man skär? Så är det. Det är skrattet. Ja, det var rätt kul faktiskt. Mm. Nej, sådär. Just det, glas. Det var därför jag kom ner. Nu måste jag bara sluta yra. Har vi någon sand? Vi har ju glas den här sista ronden där. Det är inte tillräckligt. Nej, men det är ändå lite glas. Det får bli ditt uppdrag. Spring och leta upp en öken. Du vet säkert redan var det finns en. Vet du, det finns en öken. Ja, bra. Spring till den då och så hugg av så mycket sand. Ska jag då innan jag drar? Jag ska ju köra inte min diamond spade. Mm, gör det. Bara om du är level 30. 12 var jag? Nej, level 30. Ja, inte bättre. Jag är inte högre level. Nej, men du, gå till mobfarmen då. Jaha, så ska det vara. Du, det skulle vi faktiskt behöva göra. Vadå? Samla ihop lite XP. Du, vi gör så först. Du, Mr. DD. Vet du, vi kan bygga i... öken. Nej, men du, Mr. DD. Kolla, jag vet vad vi ska göra. Okej. Vi... Nu slutar vi. Eller nu... Nu... Kolla här. Nu pausar vi detta. Och sen så samlar vi ihop lite XP. Och jag behöver även samla ihop lite material. Så gör vi det. Och sen är vi tillbaka och så fortsätter jag bygga på detta. Och så är allting jättebra sen. Aj! Ja. Okej. Fan, du jävlar Mårten. Det där är riktigt bra. Ja. Helt seriöst. Hej. Riktigt jävla bra. Ja. Det är så vi gör. Vi ses sen då. Hej. Ses sen, hej. Sådär, vi är tillbaka. Sådär, adio! Så vi gjorde, eller jag har varit i Nether och samlat på mig lite quartz. Och Fredde är vid, var är du? XP-farmen. Ja. Men han blev level 30 här faktiskt. Så jag tänkte jag ännu en pickaxe och denna gången ska jag få fortune. Om jag inte får fortune så, då kommer jag bli så sur så. Extremt så kommer jag. Oh. Men du Fredrik, kan du komma tillbaks och sova? Det skulle varit riktigt schysst. Fredrik. Ja. Men så sand har vi dock kvar och ta fram. Så det är någonting som står kvar. Du Fredrik, jag ska berätta en liten hemlighet för dig. Tjata! Nej. Okej. Okay. Jo, vadå? Du kan faktiskt inte beatboxa. Men du gjorde det, men fan inte heller. Jo. Nej. Åh, shit. Alltså detta kommer bli så sjukt mycket slöseri. Fan, sur jag blev för dig nu, Mårten. Varför det? Du säger fan inte att jag inte kan beatboxa, för det kan jag inte. Vågar jag ta den? Nej. Jag levlar! 2, 3, 4, 5. Nej, jag vill ha lång text. Jag vill ha den. Nej, jag vill ha den. Jaha, text som leder till fortune. Jaha, shit. Jag vågar inte kolla. Jag kan kolla åt dig.
Ja! Fortune 2. Ja då. Yes. Shit. Vad är det för skillnad på Fortune 2 och Fortune 4? Ej Fredde, nej snälla. Fortune 2 och Fortune 4. Finns det? 34 fan. Ej mannen. Ja. Yeah. Du. Mm. Levla 34. Du måste fixa denna picken till mig. Du måste göra det helt seriöst. Ja. Schysst. På din skull, man. Bra. Fast nu vill jag inte det. Jo, du måste verkligen. Men se liksom i detta klippet har jag bara suttit här och huggit sådana mongoloider. Nej, men... Ja, då kan jag säga hej. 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 Men du, sova är inget som du är intresserad av, eller? Massa XP. Fredrik. Ja. Alltså hör du mig eller är det bara som du... Jag vill bara inte titta på. Ja, okej. Nej, skoj. Så behöver jag lite mer av det här. Så sätter jag in lite mer av det. Samma här. Jag måste verkligen rensa mitt inventory också. Men, och här måste vi sätta in crafting table någonstans. Så det blir jävligt jobbigt. Fredrik, jag hör att du är död där. Va? Ja. Egentligen borde vi installera det modet Better Enchantment eller vad det heter. Det skulle varit något. Det här kommer se för jävligt ut. Det ser jag redan nu. Måste ha quartzblock någonstans. Dock har jag ingen aning om var. Jag vet vad jag gör. Så. Tar jag. Du, hur går det? Vilken level är du? Fredrik? Ja. Vilken level är du? Vilken level är du? Ah. Är inte den bästa. Ja, vilken level är det? 27. Okej. Okay. Ja. Snälla sluta. Såna kit för. Nej, detta blev nog inte bra ändå. Men om jag tar... sån... Hur var det nu man gjorde sån? Vad heter det? Sån konstig... sten. Ingen aning om vad det heter. Fan, jag vet du har något... sånt här. Jag måste kolla detta på Minecraft Wiki. Tillbaka snart. Sådär. Det är två stycken eller slabs över andra. Så får man en liten sån man kan ha. Ja. Jag har ingen aning om hur den ser ut. Nej. Det är faktiskt snyggt. Ja. Jag gör några fler. Så ser det så ut. Ja. Jag gör några fler. Ja, okej. Okej. Okay, my name is... You have my permission to die. Oh. Okay.
Oh, yeah. You are my one and only. Du är lite läskig. Vem? Du. Du verkar inte vara riktigt med idag. Nej, förlåt. Jag är med, men det var. Jag måste stå här och hugga ut såna jävlar. Mm. Detta var nog bland det värsta jag byggt. Nej. Nu måste jag göra lite mer sån samla material, för jag ska hugga ut lite löv. Eller ta en sax och ta lite löv. För jag tror det kan bli snyggt annars. Så snart tillbaks och igen. Och då har vi lite löv och förmodligen sand också. För förmodligen så kommer detta gå till helvete. Och då använder vi oss av sandstone istället. För det är sandstone är ganska nice det med. Så ja. Se snart. Så Fredde fixar denna picken till mig. Han är så snäll. Och sen, ja, nu är vi i en öken här. Och fixar lite sand. Och vi gör det på ett lite lat sätt. Jag tar ner några facklor här. Jäklar vad svårt att vara träffad när man inte stod bra i. Sätter ner, tar detta här också. Oops, det var inte meningen. Sådär. Allting ner här. Vad det var ändå? Han är väl på toan också. Vänta, där är han. Då är han på YouTube eller Facebook. Eller något. Ja, fast det tar inte så lång tid. Men så det vi, jag har också sandat upp lite löv, så träden där hemma ser otroliga ut. De är så fina, ni ska få se så. Mm. hur kommer man nu upp härifrån? Och så har Fredrik skaffat sig en liten kompis också. Ja, faktiskt. Kom igen lilla. Oj! Kolla här. Det är jättegulligt, kom. Hallå, kom då! Oj! Du är viktig tolv. Kom ner och så bara. Hit då, förstå. Kolla, kolla på honom. Men vad är du nu? Jag springer hemåt. Ja men, åh. Kom! Nej, var bor vi, Fredrik? Nu springer jag så. Ja, ah, här är den stora dammen. Men du, kan du sova nu direkt, eller? Har du för det? Är det möjligt? Eller är det omöjligt? Chunk arrows. Ej, Fredde, du fattar att det läskigt var när jag åkte skidor. Så var det så här, det var solsken. Och sen så var det typ en kulle. Vad sa du? Ja, så var det typ en kulle där. Ja. Eller så man körde typ. Det var transportsträcka typ så. Så var en kulle. Och så var det skugga. Så det var helt svart. Och så åker jag där och så tänker jag bara, wow, jävla chunk arrow. Och då och sen så tog det typ 3 minuter innan jag kom på och bara, just det, fan, detta är riktiga livet. Så härligt. Det var. Skojar du med mig? Nej, men du, alltså det såg exakt ut som ett chunk arrow. Men alltså, vad är du som jävla Minecraft-geek? Jag vet inte. Du får dra dig ifrån det. Ja, tyvärr, alla tittar, vi lägger ner den här kanalen nu. Mårten har blivit alldeles för beroende av Minecraft.
kan tyvärr inte fortsätta längre. Jag tror detta börjar gå över styr. Sen när gör man inte sandstones? Hallå? Oj! Oj! Här kommer han. Kom. Kom. Kolla om han. Kolla. Oj! Hej! Åh, shit! Vi är en fläskbit. Nej, det vill jag inte alls. Jag ska inte slösa min mat. Snälla, kom upp. Jävla hund, jag är. Snälla, kom upp nu och sov, Frank. Så Fredde var väldigt snäll. Nej, fan. Oh, jag är extremt glad för min nya pickaxe. Jag förstår inte hur det kan ha tagit så lång tid. Varför ska jag aldrig få någon bra? För att du är en svärdkille. Typ. Ej, du bara kommer ifatt mig nu. Ja, nu ju. 199-261 står det. Har jag 199 stycken? Inte för att det är någon tävling eller så, men... Nej, men jävlar ja. Ja du, hur ska vi bygga nu då? Nej, nu glöm... Jag var ju på väg ner. Jag tror jag är järnbörd. Ja, du, jag går ner i grottan, kolla. Den jag var innan. Varför det? Kan inte jag göra lite guldbyxor? Lite guld... Eller vad säger jag? Iron. Jo. Okej, okay, ja. Klart ska jag. Det var något bättre på mig. Fa, la, la, la. Men vad... Där, det är allt. Vad händer då? Vad händer i dagens klibb? På. Typ. Behöver du mer sand eller? Vi har tagit två klipp har vi tagit. Har bara varit... yra rundorna. Ja, men det är bra. Nej, du, snälla ta nether quartzen till mig då som ligger där. Only got 300 in my pocket. Killen siktar på andra hållet och skjuter mig på något sätt. Jag vet, det tycker jag också. What? I say what in the body, what? Jag ska bara prata och köra samma som där. Har vi. Så. Mat, jag ska ha lite med mat. Så. Nej, palla detta. Detta är lite skitjobbigt. Stäng av den här så länge. Så. Så får den vara så länge. Men nu tänkte jag använda mig av sandstone istället. Som det gick så dåligt. Typ någonting sånt här. Nej, det blev heller inte bra. Nej. Men vet ni vad? Ska ha vanlig nedre. Detta avsnittet börjar bli ganska långt nu. Så vi får tyvärr säga hej och då här. Men, hej, jo. ja. Sen är vi tillbaka till nästa avsnitt. Och om vi inte har byggt detta huset så har vi i alla fall kommit på en design för... Detta börjar bli ganska jobbigt nu. För, ja. Du ska ha det, du hade precis. Nej, det såg bricks jävligt. Och nether. Det är snyggt. Det såg inga malet. Jo, det gör det. Nej. Jag såg det kanske. Kan funka så här. Klart. Men det skulle vara rätt nice om man fick med quartz på något sätt. För det är ju också nether. Så. Ja. Någonting sånt. Vi måste ha någon
frame här i alla fall. Fast inte där. Så där är. Ja, men någonting sånt i alla fall. Detta ser det faktiskt bra ut, så håll kvar vid detta nu. Det är bra, det ser vi nästa avsnitt. Så ha en bra. Ha en bra, eller ha det bäst nu. Det är det jag alltid ska säga. Ja. Ha det bäst! Hej då, lingonfest kan man säga. Ha det bäst, lingonfest. Lingonfest är inte bra, incestfest. Nej, Fredrik, det såg ingen bra ut dock. Nej, men det var en idé. Alla dina idéer sånt inte så bra ut. Nej, jag skojar. Det var därför jag tog det. Ja, men vi får ha det bäst. Hej.